I den här uppgiften så har vi en cirkel med radien, en längdenhet. Vi har en cirkelbåge här uppe med längden 2 längdenheter. Och vi har en vinkel av okänd storlek. Och vinkeln ska vi beräkna i både grader och radianer. Och när vi tar oss an den här spännande utmaningen så gör vi det genom att vi börjar med att skriva upp formen för vinkelbågen. Och om vi använder grader, då ser den ut så här. Vinkeln genom 360 gånger 2 pi r. Och om vi ska lösa ut vinkeln v därifrån, då måste vi multiplicera med 360 på båda sidor. Så då får jag b gånger 360 när jag multiplicerar både där och där. Jag måste dividera med 2 pi r på båda sidor, så jag får 2 pi r. Och detta är lika med v. Och det jag har gjort nu helt enkelt, det är bara att jag har löst ut vinkeln v ur denna ekvationen. Och vad vi kan göra sen är att vi stoppar in 2 på b och 1 på r. Och då får vi 2 gånger 360 genom 2 gånger pi gånger 1. Och då delar vi med 2 och delar med 2. Och då får vi att v är lika med 360 genom pi. Och det är ungefär lika med 115 grader. Vi ska nu beräkna vinkeln i radianer. Och om vi kikar på formen för cirkelbågens längd i radianer så är den ganska lätt att beräkna. Cirkelbågens längd är lika med vinkeln i radianer gånger längden på radien. Om vi löser ut vinkeln här så delar vi med r på båda sidor och får kvar att v är lika med cirkelbågens längd dividerat med radien. Och cirkelbågens längd är 2. Radien är 1. 2 genom 1 är 2. Alltså är vinkeln lika med 2 radianer. Och anledningen till att det är så enkelt att beräkna detta med denna ekvationen, det är att radianer som ett vinkelmått och cirkelns omkrets har väldigt tydliga kopplingar mellan sig. Och därför så använder de sig ofta av radianer, och det är ett bekvämt sätt att räkna med. Så 2 radianer blir det.